Sporkle med Gurra. Mycket varmt välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal. Gustav heter jag, det är dags för ett Sporkle-quiz igen, det tredje på kanalen. Och dagen till ära, damer och herrar, Hibernian, uppsättning 2012-2013. Tyvärr inget namn på ryggen, men ni som var med när vi hade den här fantastiska serien på FIFA 13, den ligger på kanalen för övrigt, ni som inte har sett den, jag får ibland, det är helt sjukt, får jag folk som skriver att de har kollat om hela serien. Och det tycker jag är, det är fascinerande och oerhört roligt. Den betyder mycket för mig. Och vi hade oerhört roligt när det inte fanns något annat att göra. Skriv vilken era favoritspelare var i Hibernian under den sessionen om ni vill det. För att det är i alla fall den här tröjan som vi använder då. Lite småsliten är den, köpte den här om månaden. Men i vilket fall, den ska vara på plats dagen till ära. Prenumerera på kanalen om ni vill, om ni inte vill missa några fler klipp. Och tumma upp klippet om ni tycker att det här är bra. Vi ska spela Sporkle med ett litet tema som... om ni såg Quizaleta, jag och min kollega och kompis Axel var med där och vann förra säsongen. Och då hade vi, vid något tillfälle så hade vi att man skulle lista Premier League-klubbar som hade åkt ur, minns jag. Men det var ganska länge sedan nu, så att nu ska vi göra via Sporkle då, klubbar som har spelat i Premier League. Ironiskt nog så har jag ju då en skotsk tröja på mig. Men det ska vi göra i alla fall, vi har 8 minuter på oss bara. Det är ganska lite, men vi ska göra vad vi kan. Hur många är det? Det är 50 stycken. Är det inte fler? Nej, kanske inte. Men 50 stycken i alla fall. Det ska bli himla intressant och roligt här tycker jag. Och låt oss då sätta igång. Alla Premier League-lag alltså sedan 1992, 50 stycken, 8 minuter, varmt välkomna. Vi börjar med Liverpool, för de kommenterade jag i deras sista match, det var kul. De har inte satt 15. Ska vi gneta på med de tyngsta då? Manchester United, Manchester City... Everton, Arsenal, Chelsea, Aston Villa, Birmingham. Då tar vi det geografiska också när vi ändå håller på. Vi har Hull, vi har Huddersfield, vi har Wolverhampton, Swindon när jag ändå tänker på dem så jag inte glömmer dem. Bradford, Brentford, Brighton, Middlesbrough. Oldham Athletic gjorde bara en säsong där. Den här är ju från förra året då, så det spelar ingen roll för Nottingham var uppe redan innan. Bolton, Blackburn, Blackpool. Har jag glömt ett lag som har gjort alla säsonger? Det var inte bra. Vad fan. Nu måste jag tänka. Det står helt still i mitt huvud nu. Derby, Fulham, West Ham, Newcastle, Sunderland, Stoke. Men vilket är det sista laget? Herregud, det är jag helt... Tottenham Hotspur för... Crystal Palace, Watford. Millwall har aldrig varit uppe. Crystal Palace, Watford, Wolves, West Ham, Brighton, Burnley. Jag borde rimligtvis redan, eller fortfarande vara i läget där det bara är att mata lag som kommer till en i huvudet bara. Men det är mycket som sagt att tänka på här. Jag får ta bokstavsordning då. A. Det finns inte så många, tror jag. Står jag Blackpool där, den var det. Men herregud! Skärpning. Preston har aldrig varit uppe. Det finns jättemånga på Portsmouth. Ipswich. Leicester. Leeds. Cardiff. Swansea. QPR. Reading. Superna Rex har aldrig varit uppe där.
Jobbigt. Det är redan jobbigt. Sheffield-lagen, herregud. Coventry. Är det 7 lag kvar? Det är ju... ja, det är 3,5. Coventry. Norwich. Macclesfield. Har nog aldrig varit uppe. Det står helt still alltså. Bristol City? Nej. Tänkte att jag inte hade tagit dem. Det är ett lag som har gjort 13 säsonger som jag inte kommer på. Och det är ju inte riktigt bra. Nej, det är faktiskt helt stilla alltså. Portsmouth har jag tagit. Preston. Palace, West Ham, Villa. Leicester, Leeds. Nu hann jag inte se vad det var. Jävla West Bromwich Albion. Fan också. Charlton Bournemouth naturligtvis. Charlton, ja. Absolut. Det är klart jag vet vad Charlton är. Wigan, ja, tänkte jag inte på. Alltså ett lag kvar som bara gjort en säsong. Barnsley. Jag måste tänka på V eller W och B nästa gång. Ja, alltså det här är ingen lag, alltså Bournemouth, jag har svårt att se dem som ett Premier League lag fortfarande, även om de har varit uppe några gånger nu. Charlton har jag inte tänkt på många, och Wigan har jag inte tänkt på länge, West Brom har jag inte tänkt på länge. Wimbledon, ja absolut, men det är ju längre tillbaka man tänker på dem. Barnsley, ja. Det finns ju lite svensk koppling, men... Ja, nej, det var ingen katastrof det här. Det kan jag inte säga. Men det är klart att man ska ta de här. Givetvis. Också. Ja. Nej, vi kämpar på. Det är svårt att lägga upp något taktik liksom för framtida klipp. För att det finns ingen taktik att använda sig av. Det är bara att göra sitt bästa. Och så får man se hur långt det räcker, och det är det jag gör. Och nu tror jag 88%, average är 70, så det är klart att det är godkänt. Men jag vill ha en full poängare snart. Alltså, det börjar kännas att jag borde lyckas ta en full poängare här inom en ganska snar framtid. Annars blir jag besviken. Men det är bara att kämpa på. Som sagt, vi tar oss vidare. Varmt välkomna åter till nästa klipp. Glöm inte att prenumerera för att inte missa det. Och så får ni ha det så himla bra så länge. Tack för idag.